paddla. Akta den där emot båten så den inte... Ja, de var lite bättre. Det är lugnt, jag paddlar. Jag har något som är på bilden. EC09! Wow! Jag visar dig skylten. Ja! Nej, filmar. Fan, det är kallt att tutta. Vad kan jag tjejer? Ja, vi möts vid Gröna Bron då. Ja. Oj, det är grund här. Vi är på väg. Max 200 nu. Va? Max 200 får du vara på båten. Jag minns. Ja, just det. Vi tar Holmberg. Jag är Jimkänn på vattnet. Vi simmar runt ön samtidigt. Vi kan vara livbåt. Hur mycket poäng var det här? Martin! Vi har fått nog tycker vi. Det är bra. Han börjar mjukna.